Nu ska jag få höra något trevligt, förstår du, i min nya radioapparat som jag har gjort själv, förstår du. Det ska bli skojigt, för jag har aldrig sett en sån apparat, mycket mindre hört någon. Nej, det är klart, du är från Vikan. Nej, så det här är en av de allra första som är gjorda i den här månaden. Man kan höra allting, förstår du, jorden runt. Inte kan man väl höra jorden runt med den där cigarrlådan. Jo, det är klart, jag ställer in på olika våglängder, förstår du. Först flyttar den här manicken sådär, och så skriver jag på den här grejen, förstår du. Så hör man en smack. Hör du? Ja, nog hör jag, men det är ju bara skrapning. Vänta, jag har inte fått in rätta våglängden än, begriper du. Tyst, nu har jag kallt bort 4300 meter. Är det inte längre dit? Jo visst, men det här är våglängden, begriper du. Tyst, nu hör man. Det knäpper ju bara. Ja, det är väderlekstelegram, det är så kallad motstandsalfabet. Men vi får snart höra tal och sång också, måste. Nu kommer det. Börsnoteringarna idag. Ett fullt Särling 17.40. Riksmark Berlin, Hamburg 0-1 0-15, Frank Paris 25.40. Dollarn New York 3.74. Grängesberg neråt, sjunkit betydligt idag. Snor och skriva bort den där innan din farsa kommer in. Han som har så många grängesbergare, då blir han tokig. Ja, då ställer jag in på navet i Tyskland då. 9400 meter. Det var skarp i hyrna, vad tror. En operatör alla från Berlin, det är väldigt skoj. Det ska vi tyska. Nu ska vi skriva fram till en annan, ska jag säga. Vad betyder det här knäppet? Jo, det är för någon blott i hånden. Den är snart inne i New York nu och då skickar jag en telegram. Titt bra, nu har vi kommit in ett bönemöte i Boston. Det var ju svenska, vet jag. Ja, det är klart. I Bosnien är vi med svenska som andagsstunder. Vid det engelska ska vi ställa in på London. Give me your smile, give all when I'm your eyes. Life calls not all, a better paradise. Give me your eyes, to love you only why. Mind what forever this good guy's of your smile. Det där var väl skarpa toner. Ja, i utriket har de kläm på görningen. Du kom ut på en gång, hur skruvar du nu? Jag letar mig tillbaka till Sverige igen. Jag ber om anrop, mitt namn är Jöns Karlsson Knusebo. Jag har gjort en avsändare själv och nu ska min bror Karl Edvard spela en bit på dragspel. Alla som har hört det här tog var snälla att skriva till mig postbok 45 Knusebo. Jag får veta om min avsändare fungerar riktigt. Nu börjar Karl Edvard. Det var en rolig pris. Ja, han får nog svar för så från telegrafstyrelsen. Man får inte ha egna avsändare utan licens. Och här nog inte den där killen haft någon. Hallå, korta meddelanden från presscentralen. Är vi kvar i Sverige? Hörkarna börjar röra på sig, grekerna nervösa, stor orolighet i Aten. Ryssgångare har havererat engelska kanalen. 300 djupsjunkna ryssare.
Isländska regeringen avgången, de nya männen letar efter en plattform. Mordbrand i Äppelviken, mer skadade än innebrända, det senare räddade. Stort vinfält i Bälsta, ägarna gör enorma förluster, veterinär vidkallad. Val inte första Jäkla morsan, hon har gått förstört alltihop för oss. Hon har gått en kvättsleder på antenen.